Jag tänkte om vi ska prata här med serier. Vi skriver mm. ju båda på serier. Du har ju skrivit eh, jättelång serier. Liksom. Jag vet mm. inte, någon i Sverige som har skrivit så här många böcker i en serie. Eh, inte ens Sjöwall -Vale har skrivit så här många som du har gjort. Liksom. Mm, nej. Eh, och, och, Kanske inte. Kände du det när du skrev din första bok, att det här ska bli en serie? Nej, det, nej, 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 nej. Det känner jag inte. Då hade jag kanske tänkt på ett annat sätt. Utan jag, jag hade ju aldrig skrivit något liksom längre. då utan jag, jag skrev bara, och sen eh, blev det vara det Och Det där med lång serie det var inte heller liksom tanken. utan det, det har ju exploderat i och med ljudboks... Liksom, Bokbranschomställningen. Jag, jag har ju flera serier inte bara Erik Sandström, utan, utan några till också. Mm. E, därför att Man kan hålla ett mycket högre tempo, då. så det är ju en, en fördel med det. Men Nu kommer jag inte ihåg frågan... Var, om det fanns ja. någon med, ja, från, från början nej. när du skrev ah. först Erik Sandström att du skulle börja skriva serier? Liksom. In, inte första Erik Sandström, men nu när jag har skrivit till exempel Sjukvårdens nationella. Eller ja, SNG, när Sjukvårdens nationella insatsgrupp, som en annan av, av senare, då. Det börjar ju med senare, liksom. och då var det ju helt utstakat att det skulle vara en serie. Mm. För det, det var det som efterfrågades också. Mm. Men när jag skrev den där... Så, så, nej. Ja, just det. det blev så. Sen har du skrivit, liksom, du skrivit på olika serier och du, du, du har byggt dem längre och längre. Finns det någon fördel när man, när man ska skriva en andra och tredje bok i en serie? Ja, man behöver inte göra så mycket förarbete, eller man känner saker. och ting liksom. mm. Finns det några fördel att, att skriva serier liksom, när det gäller förarbeten? Ja, absolut. För mig är det ju så i, i, att... framförallt allt att sätta karaktärerna och lära känna karaktärerna. Liksom. Det blir som ett gäng kompisar. På något vis. Och, det, de, och har man gjort det så går ju andra boken mycket fortare, liksom. så att, för mig. Jag. Du, då? Är... Ja, ja, men jag, jag tycker nog det, att det är... Att det går, jag, jag vet ju vad huvudkaraktärerna, mm. hur deras ton är. Liksom. Mm. Det, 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 är ju, det är ju en klar vinst. Sådär. Men det som, det som är problemet... tycker Jag Nu har inte jag skrivit så långa serier som du. Jag är inne på med din fjärde roman äh, i en romanserie. Jag, jag har skrivit två i en annan serie. Men, det, det, det jag känner är att jag vill inte upprepa mig. Nej. Det, kan du känna lite så? Mm, så? Upprepa scener eller upprepa... Ja, liksom, ja nu, Det här gjorde jag i bok två. Liksom. Mm. Nu måste jag, den här miljön har jag haft så många gånger. Ja. Nu måste jag nog iväg till någonting annat. Eller mm. det här... Det här mm. Nu har de, nu har de, ja. de, de, har, de har redan brottats i en sandlåda. Eller Ja, men det ska man nog... Om man kommer på det. Ibland tänker man inte på det. Men... Alltså, vissa upprepningar är ju som det blir. Alltså, vi gör ju också upprepningar som människor. De, de, man gör ju generellt samma saker. Men, men just liksom de här lite mer unika scenerna. Nej, men det, det, nej det är inget jag har tänkt på så, men om jag skulle komma på att oj, nu har du gjort det här. Nu Den här biljakten har vi haft. Så skulle jag nog inte göra det. För det tror inte att det är någon som skulle liksom tänka på det heller, om det inte var så att det var helt liksom, samma bok. Ja. Men, men, men det, är nog, det är nog bra. Sen, sen finns det en annan, en, en annan kring upprepning och det är ju upprepa text i samma bok. Ja, <coughs> Hur tänker du där? Ja, ja. ja precis. Är, Den är ju att, speciell. Det, det, det är lite speciellt. att jag har upptäckt att mina redaktörer var på med att ja, men du har använt, helt klart har du använt 31 gånger. Att ja. <laughs> prata om uttryck och sådär, mm. det kan ju vara lite farligt. Eh, och, eh, ja, och, och, och där kan det ju också vara liksom, att, att man, eh, ja, att någon, nu har, de, nu har vi tre stycken scener med någon som springer ner för en trappa. Ja. <laughs> här saker. Men så tycker jag, fast, fast jag tänker mer på att upprepa att för läsaren repetera det som har hänt. Ah, okay. Du tänker så. Mm. Mm. Och, och, ja, okej. Jag, jag brukar göra det, då, därför att mina böcker går ju främst på ljud. Ah, då. Just det. Och Då måste man kunna tappa några sidor. För Man mm. kör bil, eller... man klipper, mm. Nästan allt ljud, ljud konsumeras ju när man gör något. Mm. Så att man, man har ju inte, det är inte som en bok. Det har inte, ja, jag kan inte räkna med att det har läsarens fulla uppmärksamhet. Utan man gör någonting annat och då blir man distraherad. Och så här, så hoppa i tid och sånt där. Ska man göra det måste man ju bara väldigt, helst undvika. Men om man ändå ska göra det så vara väldigt tydlig. Så jag kan ju, ibland får man, får jag, de gånger jag får liksom mindre bra kritik från de som läser och lyssnar. Då, då handlar det också om, ofta om att det, det här är så tjatigt. Och, och då tänker jag direkt det här är någon som har läst. Det här är inte någon som har lyssnat. Så att, sen, sen ska man inte vara för tjatig ändå. Men, men jag tror att lite mer repetitivt kan det nog vara. Ja, just det. Det, för det är ju en intressant. Jag hade inte tänkt... den. När jag ställde frågan så var det mm. inte den typen av upprättning jag tänkte på. Men det är ju jäkligt bra ingång alltså. Det är också när man skriver serier så behöver man ju... Ja, man, man, man kan inte utgå från att läsaren läser, har läst de tidigare delarna. Man kanske måste uppdatera läsaren lite, även om dina är ganska fristående. så Man, man måste ju uppdatera läsaren lite i början där, att ja, det här har mm. de varit med om, så här känner de varandra mm. och lite så. Va? Ja, jag, jag gör ju det. Jag tycker så, lite grann liksom. Va? Inte en lång resumé kanske, men men jag vet ju andra författare som jag pratar med som inte alls gör det. Liksom att har man inte läst boken då har man inte gjort det. Jag tänker inte liksom... Det är inte för att de inte orkar men för att de inte tycker att boken blir lika bra. Liksom. Utan, utan, men, men jag gör ju så som du, mm. tänker jag. Jag försöker göra det, smyga in det liksom bakvägen, att det, att det kommer någon med något temperament eller, eller att jag gör ja. två saker samtidigt kanske. Ja. Då? Att, liksom att ja, de, de är mitt in i ett gräl, och samtidigt ger någon information om det här som har hänt mm. tidigare, så att läsaren inte märker det mm. så tydligt. Ja, nej, nej, men precis. Så att man drar det i någon dialog. Någon berättar, mm. Att man liksom i, i berättarröst i början... Halv, det, det är ganska trist. Mm. Utan Man får ta det lite, portionera ut det genom en kort monolog, i så i fall, eller, men gärna dialoger. Precis, precis. Kommer du ihåg det här? Eller du vet väl att då drar man lite av det som hände i förra ja, precis. boken. Jag tyckte det var väldigt intressant det här om vi ska återvända till det här med, om vi ska prata om det här med ljudbok mm. eller fördjupa oss i det här med ljudbok. Mm. För det tycker jag är intressant. För när du säger att när de som lyssnar på ljudbok, för dem är det bra, men för de som läser pappersboken är det inte bra. Egentligen, det du säger här egentligen, att det borde egentligen finnas två versioner av boken. En för ljudbok och en för pappersbok. Mm. Ja. Det... det kanske är det jag säger. Ja, men, fast, fast, för att, för, ja. fast jag tror inte... Samtidigt blir det liksom... Ja... Samtidigt, ja. Nej, ja, det har jag aldrig tänkt på. Men, ja, men, men som, är, du, som du säger, det att det är vissa också. recensenter eller mm. några läsare mm. som bedömer. tycker jag att det blir för Ja, ja. ja samtidigt vill man ju liksom... Jag menar, som i Storytel då kan du, ju både, du kan ju växla mellan läs och, och, och ljud. Eh, och du ska ju ändå liksom... Ta del av samma bok. Men, men det är en jättespännande tanke. Jag, jag, har inte, jag har inte tänkt så. Samtidigt, skulle man fråga någon redaktörsmänniska så skulle ju de säga att, att eh, det man behöver inte repetera så mycket. Liksom. I, utan Man kan skara ner det. Alltså jag tycker att man ska göra det ändå. Mm. Så. Jag, jag tror att det är bra. För det finns ju andra, några andra sådana här, mm. jag har sett några här förlag som har riktlinjer för hur så här ska du skriva för ljudbok. Mm. Nu kommer jag inte ihåg allting, att jag har allting i huvudet men, men det ska vara lite kortare eh, och eh, nu kommer jag inte ihåg de här grejerna men har du sett någon sån här riktlinje? Nej, gud så dumt. <laughs> <laughs> ja. Jag tror jag sett det från Lind och Co. Har ja, de skrivit det? Ja. <laughs> uh, det men, ha. Men alltså, jag tror att man kan göra att man kan vägleda liksom i mm. ungefär ungefär så här, för det kan ju Linda kompare det kan alla förlag också det skulle du och jag kunna säga men mm. ungefär så här är det bra för ljud. Det ska mm. vara starka karaktärer, högt tempo, tidiga liksom scener i början, inte för långt, inte hoppa i tid, de där liksom. Men även om man gör allt det så är det inte alls säkert att det kommer att bli bra på ljud. Mm. Det skulle ju ändå kunna vara så att folk vill läsa det här i papper. Men man kan ju dra slutsatser utifrån hur det har, hur det har varit för andra. Liksom. Mm. Och så kan man liksom... Men den är ju... För Nu är vi inne på ett annat ämne. Liksom, kan man förutse en succé? Mm. Kan man det? Nej, det kan man inte. Nej. Tänk om man kunde, liksom. Ja. När Harry Potter vart skitstor så var det ju ingen som trodde att en trollkarlspojke i, i, i en hemlig värld, att det var. Det, det var det ju liksom inte. Och jag menar en, en förlagskollega, Dag Görlund typ, på Lind, på Lind mm. som skriver, han har skrivit Silverbjälkeböckerna men, men han har ju, framförallt just nu skriver han ju, som man känner känd är, så är ju de här om kommissarie som, de de är, går ju superbra. Mm. Eh, och det tittar man, och det, de, de, är, de är skitbra. Men tittar man på dem så är det ju, det är ju inte liksom faset på hur man skulle skriva en bok. För den är ju nästan he, helt karaktärsdriven. Mm. Det handlar ju nästan jag vet bara om, om kommissarie-Trut. Evert Trut som gör roliga saker. Och, äter de här mc-tabletterna och, och, och åker någon gammal bil. och Själva caset, sådär, det, det är ju liksom sekundärt. Intressant. Så att det här med... Man ska nog vara lite för, man ska lyssna lagomt på, på ja, just det. Man kan ju säga, Jag vet inte om jag <laughs> har hört talas om den här Katarina Widholm. Jag tror hon kommer från Hudiksvall och har skrivit böcker jag tror att de på 30-talet. Mm -hmm. eh, och De har också blivit en stor säljsuccé, men det är också en sån där... Man tänker att, Uh, en kvinna som, uh, som tar jobb, uh, som flyttar hemifrån och börjar jobba i Stockholm. Oh, hoppas jag har rätt där nu. Men, men uh, Jag ska läsa dem sen. Jag lovar. Ja. Men, men, men det är också så sån här tänk, som Man tänker att nej, man, det här kan inte bli en säljsuccé. Det blir världens, uh, ja. världens grej. Som alltså. ja, det det, det man vet inte. Liksom. Det, är, det är ingen som kan säga det. vad vad, vad liksom som är bra och vad som är dåligt. Nej. För det som, det, det som är nytt det känner man inte till. Många av de här tv-serierna, I mean, jag tänker på Seinfeld och The engelska The Office, mm. de har ju så här fått bland de lägsta bedömningarna någonsin. Mm. Av, av, och det, det är bara för att det är så nytt. Folk kan, vet inte hur de ska förhålla sig till det. Liksom. Så att det nya är ju sånt vi inte har sett. Därför är det, det är jäkligt svårt att... Mm. Så generellt är det bra att göra det som fungerar. Liksom. Mm. Så Har man hittat något som funkar så fortsätt med det. Liksom. Mm. Ja. Det är dumt då. Don't change the winning team. Oh, yeah. så att, men, men det är ju det här med... liksom, Men även om man gör enligt den här mallen, skrivkort och allt vad det är så. Det finns en. Det, det, kan, det är möjligen troligare att det kommer att gå bra. Men... Mm. Ja, men jag, tänk, för jag kommer ihåg en av de här grejerna, tror jag, skriv för ljudbok. Nu kommer jag inte ihåg vilket mm. förlag jag såg det ifrån. <laughs> men det var att ha bara en huvudperson, ha inte för många perspektiv. Mm, okay. Och det har ju du. Mm. Du har ju ganska många perspektiv. Liksom. Ja. Hur tänkte du där när du började med de här perspektiven? Tänkte du så här, jag ska ha många perspektiv? Eller... Nej. Jag tänkte nog bara att man skriver så bra man kan. Liksom. Mm. Beh, ja... Jag, nej, just då har jag att det, det blev nog bara Nu, nu kan jag mer reflektera liksom, mm. över och planera. Då var det ju ganska oplanerat. Ja. Ja. Hur reflekterar du nu? när du ser tillbaka på det? Var det bra, är det bra tycker du, att ha olika perspektiv? Vad tjänar du på det? Liksom? Ja... Det om finns ju en del jag, man skulle göra ja. om. Liksom. Så är jag ju, i, i. Om jag skulle säga så här... Du får, du får, du får, nästa bok i din, någon av dina serier får du bara ett perspektiv. Hur skulle du säga då? Och... Nej, men det tror jag inte. Nej. Alltså att du skulle ha en huvudperson. Ja, och bara... Bara, och, och vi, vi kommer inte in någon annans huvud, bara den personen. Ja, nej, nej, det, nej jag skulle, det... Det är vågat, alltså. Mm. Det tror jag är vågat. Ja. Vad skulle du förlora på det? tycker du? Ja, alltså Jag tror ju att det skulle bli jättesvårt att göra det liksom, för Det skulle bli en helt annan bok. Mm. Då skulle man få, då skulle man ju då få antingen den missbrukande ambulanssjuksköterskan och det skulle ju bli rätt tjatigt, mm. och sen, eller så skulle man få psyk, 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 psykiskt... Han som är psyksjuk, tänkte jag säga, men det är han, jag tycker, han är han inte. Han är klart speciell. Det skulle också bli knepigt. Eller så skulle man få den här he helt ordinära ordningspolisen. och det skulle inte Nej, det behövs en balans. Alltså. mellan Karaktärer behöver, vi, precis som miljöer, balansera upp varandra. Så att, sen finns det ju mycket som man skulle göra om om man, om man, om man fick göra om liksom, i den första boken. Ja, det var intressant. Mm. Kan vi prata om det? Mm. när Du ser tillbaka, för nu ser har, du, du har ju utvecklats som författare. bevisligen, Det måste du ha gjort efter att du har skrivit så otroligt mm. mycket jo, men det klart. på tio år och eh, knappt tio år. Eh, liksom, vad är det du ser, tillba när du ser tillbaka? Mm. Vad, vad är det du skulle vilja göra om? Om det är en Sandström så... det så gjordes det faktiskt om lite grann. För när Kristoffer Lindo som är förlagsgrupp och Lena och ville ge ut Levande död... Nu tittar jag där för att den ligger på bordet. Jaha, här, bara. Eh, ville ge ut den igen, då, liksom, som ljudbok och, och e-bok och pocket. Då tyckte han att det var... Han frågade var, varför det slutade så. För det var ett väldigt abrupt slut. <hör> eh, nej, nej, det blev så bara. Ja, men kan du inte skriva på ett kapitel? Mm. No, Gör det längre. Så jag, så jag gjorde det. Så Pocketen är ju fem sidor längre. Så det gjorde sånt lite, faktiskt. Ja, vet du. Men nej, sen tror jag att det var... Men när jag skrev de där då, då hade jag någon idé om att det skulle vara lite bildande liksom, det här med, med droger och tabletter och, och så. Och, och Det var väldigt mycket medicinskt. Det, det var väldigt viktigt att det var korrekt. Liksom. Det, med, och det, var, det var jättemycket läkemedel och så där. Och... Det så har jag inte gjort, faktiskt. Ja. Det, för det är... Det är stor chans att det blir tröttsamt. Ja, det blir lite undervisande. Det blir lite... Man märker författarens ja, närvaro där. Och... Ja, precis. Att det, det hade jag gjort om. Sen hade man väl kanske vässat hela. Nu ska ju den också sannolikt göras om, för det är tio år sedan nu. Så mm. Den ska ges ut igen mm. och då ska den ju redigeras om och, och så. Så det kommer att bli jättekul. Men, men samtidigt är jag, som du säger, jag har ju skrivit... Det är 17 som jag pratar om och sen är det väl en sju till kanske. Så att, det är klart man blir bättre ju mer man... Det är som allt annat.